Uppgiften om 52 kvinnor per år användes under hela 90-talet. Och trots att det har gått 4 år sedan kartläggningen som visar att det handlar om i genomsnitt 16 kvinnor per år, lever den gamla uppgiften kvar. Och uppfattningen att det dödliga våldet är så vanligt ligger till grund för flera viktiga slutsatser Rox dragit. Till exempel att merparten av de män som dödar måste vara friska, normala män. Det är en makt vi pratar om och det här handlar inte om någon psykisk sjuka. Sen finns det ju givetvis de som, alltså någon som kan poppa upp så här som kommer och går fritt på gatan med en kniv och gör saker som säkert man kan relatera till att han har tagit sig ut ifrån någon behandlingshem eller någonting någonstans och kanske är psykiskt sjuk, va? Som är kanske inne någonstans för vård. Visst kan det väl finnas något, men det är ju liksom, då är vi ju nere på alltså en individnivå, 1 eller 2 eller 3. Men den stora gruppen, det handlar inte om några sådana faktorer. Men Brottsförebyggande rådets kartläggning visar någonting helt annat. Det mest karaktäristiska för de här männen är att det är så stor andel av de här som är psykiskt sjuka eller har en psykisk störning som har betydelse för de här brotten. Dessutom så tar ju 25% av männen livet av sig i samband med brottet. När det gäller dödligt våld mot kvinnor så talar Brå om en väldigt stora andelar psykiskt störda och psykiskt sjuka. Mm. Hur ser du på det? Nej, jag håller inte med om det. Jag tycker inte att de är psykiskt sjuka. Utan vi vet, är det så att kvinnan inte kan ta sig från ett förhållande så är det väldigt, väldigt ofta som det slutar med död. Rox bild av våldet utgår från att vilken man som helst kan slå en kvinna. Likaså kan varje våldsam relation leda till att kvinnan dör. Därför är Mikael Ryings forskningsresultat särskilt provocerande för Rox. Här är 80% av gärningsmännen psykiskt sjuka eller störda, 39% alkoholberoende, 34% arbetslösa. Det är inte vilken man som helst, utan män med uppenbara problem och ofta flera samverkande problem. Jag är väldigt svårt att förstå att man kan ha den föreställningen idag att vilken man som helst skulle kunna döda sin kvinna. Alltså det är för mig obegripligt faktiskt. Att döda en människa, det är det absolut starkaste tabut vi har egentligen i hela vår existens. Men snarare en vetenskap tror också ordförande att det ligger patriarkala motiv och en ovilja att se sanningen bakom forskning som Mikael Ryings. Och så ser hon på alla forskare vars resultat inte direkt bekräftar könsmaktsperspektivet. Man är så fast i sin egen tankevärld att det här, nej men så är det inte. Och då har man ett motstånd och då måste man successivt liksom plocka bort de här motstånden och då vågar man se. Rox hämtar stöd för sin analys i Eva Lundgrens forskning. Hon ifrågasätter forskningen om dödligt våld och menar att man har ställt fel frågor när man sökt efter orsaken till våldet i problem hos männen. Rätt fråga är vad mannen tjänar på våldet. Vad uppnår en man som använder våld? Vad ger det han för något positivt som gör att han fortsätter? Och för mig blev det en mycket viktigare ingång. Och jag fick mycket mer förstånd av det männen själv sa. Men att männen uppnår väldigt mycket med att använda våld, ska det tolkas som att män som slår inte har något problem? Nej, men kanske inte större problem än alla andra. Vem är det som inte har problem? Rox hävdar att män dödar kvinnor för att de anser att de har rätt att göra det. Får den här våldsspiralen liksom hålla på så slutar det väldigt ofta med död. Mannen han styr över liv och död och han säger det till kvinnan att det är jag som bestämmer om du ska få leva eller om du ska få dö. Är det vanligt? Det är vanligt. Han talar om att han är Gud allsmäktige och han står över allting annat och han styr över liv och död. Ja, det är ju den känslan att man är Gud. Man är Gud. Ja, att man tar sig rätten. Att man tar sig rätten att man känner att man har rätt att ha den här makten.
När ROX ska beskriva våldet är det ofta med religiösa referenser. Beskrivningen av männen är som hämtad ur Eva Lundgrens studier av fundamentalistiskt kristna män. Eva Lundgren har betytt mer för ROX än någon annan forskare. Forskningen domineras så utav en kvinna som Eva Lundgren som har en drottningsställning i rörelsen. Som är alltså aldrig emotsagd i något officiellt sammanhang inom ROX. Utan tvärtom alltid hyllad. René Francheur menar att ROX i takt med en allt mer fundamentalistisk hållning blivit fientlig till forskning som komplicerar bilden av våld mot kvinnor. Därför att det är ett stort problem. Det manliga våldet i samhället är ett stort problem. Och om man då hittar enkla förklaringar till att det finns, så tror jag att det är många människor och engagerade kvinnor dessutom som fastnar för de enkla förklaringarna. Istället för att tänka okej, vi måste göra någonting, men vi måste också fundera på många olika sätt vad det här kan bero på och jämföra många olika forskningsinriktningar innan vi så att säga bestämmer oss för att eventuellt prioritera en. Och det har man inte gjort, utan där har man valt en och den har då kommit att dominera rörelsen totalt. Kritiken mot Eva Lundgrens forskning och ROX sätt att använda den var väl känd när Margareta Winberg skulle skapa ett nationellt råd för kvinnofrid. Rådet som skulle ge regeringen kunskap om våld mot kvinnor fick uppdraget att samla all relevant forskning. Tanken var att en grupp forskare med olika perspektiv skulle knytas till rådet. Men det blev ingen grupp. Istället knöts Eva Lundgren till rådet. Hon uppfattas ju som väldigt kontroversiell av vissa andra forskare, har jag förstått. Ja, det är klart det har väl både att göra med hur hon ser ut och vad hon står för, tror jag. För hon utmanar ju väldigt genom sitt utseende. Men Eva Lundgren är också kontroversiell sedan hon i början av 90-talet vittnade om ett utbrett satanistiskt våld i Sverige, där barn skulle ha offrats i ritualmord. Inte bara att detta sker i ungdomsmiljöer, det vill jag gärna understryka, men dessa grymma ritualerna där foster tas ut, parteras, offras. Offren för dessa påstådda mord hittades aldrig och hon kritiserades för att sprida myter. Men som framgick av förra veckans dokument inifrån är Eva Lundgren fortfarande lika övertygad. Hur många offer skulle du säga att du har pratat med? Nej, det kan jag inte värdera. Hvis du tänker på detta rituella slaget. Ja, nej, men det befinner sig, jag vet inte på vilken, för många hundra det kan vara. Vi ska inte överdriva det heller, men jag har inte räknat på det, men det är svenskar har en sån väldigt övertro på om man kan ge en siffra. Så det... Men det påverkade inte Margareta Winbergs förtroende för henne som forskare. Vi använder ju henne ofta i våra seminarier och hearings av olika slag. Hon var ofta föredragshållare. Hon är en häftig person. Men Margareta Winberg fick kritik för att hon valde Eva Lundgren. Elis Envall från Socialstyrelsen, som hade förlorat mot ROX när han försökt föra upp frågan om behandling för våldsamma män, hamnade i opposition även denna gång. Han ansåg att rådets uppdrag att lyfta fram viktig forskning inte kunde fullföljas om man lät Eva Lundgren dominera. Men Margareta Winberg minns varken kritiken eller Elis Envall. Jag tror inte det var någon representant från Socialstyrelsen där, nej. Men det gick så långt att Elis Envall avgick från rådet. I ett brev till Margareta Winberg skrev han att rådet blivit så ideologiskt styrt att han inte tyckte att det var meningsfullt att fortsätta delta i arbetet. Ja, just det. Herregud. Han avgick sen, vet du, så att... Han stannade inte i rådet. Nej. Varför inte det? Jag vet inte, han bytte jobb eller någonting sånt där. Men det gör ingenting att jag säger som jag gjorde. Det tyder ju på att han inte satt några avtryck. Eller hur?